Välkommen till Stora aktiedagen i Stockholm. Här i studion har jag nu som gäst Thomas Gidlund, konsult inom kapitalmarknadsområdet. Varmt välkommen Thomas. Tack så mycket Lars. Vem är du? Ja, idag så är jag faktiskt på Stora aktiedagen som investerare. Jag är här för att lära mig en massa nytt om mindre bolag som är noterade eller är på väg att bli noterade. Ja, trevligt. Men, ja. Du har stor erfarenhet av att notera bolag. Du har erfarenhet från aktietorget bland annat. Och jag skulle vilja prata med dig lite grann om just det här med noteringar. Och vad är det vanligaste skälet till att ett bolag väljer att notera sig? Ja, jag skulle vilja påstå att tittar vi på bolagen som är här idag på aktiedagen så är det lite mindre bolag. Och deras huvudskäl, nummer ett, kanske till och med två och tre, det är just att de söker riskkapital eller kapital för sin tillväxt. Mm. Och ja, det är huvudanledningen till att bolag av den här typen söker sig till börser och en notering. Mm. Vad ska man tänka på tycker du när man ska notera ett bolag? Ja, egentligen så finns det en ganska färdig plan vad man ska tänka på som bolag för att notera sig. Det som är lite tricket här är att få tag på den här planen. Ja, just det, precis. Men den har du, eller hur? Ja, jag och några andra har den. Det är lite grann av en väl dold hemlighet på så sätt att det är ingenting som annonseras om hur det här går till. Nej. Men det finns en gruppering, det finns ett gäng, det finns sätt att ta reda på det här. Mm. Och, ja, men den är lite täckt i det fördolda. Det kanske vi kan göra någonting åt idag. Ja, precis. Nu tänkte vi ju lyfta lite grann på det här täcket. Ja, exakt. Yes. Och hur går det då i regel till? Ja, jag har själv varit med att notera några bolag. Mm. Och i varje tillfälle så har vi faktiskt börjat med att kontakta marknadsplatserna. Mm. Det vill säga börserna i det här fallet. Mm. Man träffar dem ungefär på det här sättet som vi sitter och står och pratar nu. Och så diskuterar man om vad man har för bolag, vad man vill göra. Och det som är speciellt här är att marknadsplatserna har väldigt bra erfarenhet. De kan ge lite tips och vägledning kring vilka ytterligare jag behöver kontakta som bolag. Så jag tycker att man kan börja med marknadsplatserna. Och jag kan väl tillägga där också att det är lite speciellt just i Sverige. Därför att vi har ju tre marknadsplatser. Jag skulle säga det. Ja. Hur ska man veta vilken marknadsplats man ska välja? Jag skulle vilja säga, precis som man köper en bil, så är man runt och tittar på olika bilhallar, så tycker jag som bolag, nummer ett är att man träffar de här marknadsplatserna. Mm. Man gör en upphandling. Mm. Man tar reda på vilken känns bra för mig. Mm. Och vilken har en produkt som passar mig och mitt bolag. Vilken får jag förtroende av? Vilken verkar ha kunskap som kan hjälpa mig som bolag i att vara börsnoterad. Så det är väl en bra startpunkt att så att säga konkurrensutsätta dem eller utvärdera de här olika alternativen som finns. Bra liknelse där med att köpa bil tycker jag. Hur får jag sen då andra människor att investera i mitt bolag? Hur skapar jag ett förtroende för mitt bolag och min affärsidé? Här är ju kärnfrågan kan man säga. Va? Hur gör man det? Och i det här sammanhanget så när jag noterar mig som bolag så är det alltid så att jag behöver ta hjälp av en form av en rådgivare. Och det här är olika typer av fondkommissionärer som hjälper mig att så att säga paketera och förklara vad mitt bolag gör för något, vad jag ska ha pengarna till och framförallt också de hjälper mig att hitta investerarna. Och det här sker på lite olika sätt. Det är ju allt från annonsering till att bolagen deltar på såna här aktiedagar. Dit jag som investerare kan komma då att lyssna på bolagen och lära mig vad de här bolagen håller på med. Mm. Men jag skulle också vilja slå ett slag för att marknadsplatserna, oavsett vilken man väljer, gör sitt jobb på så sätt att de godkänner ett bolag vid en notering. Och det gör att man får en kontroll som investerare av en tredje part, i det här fallet marknadsplatserna. Så att när bolaget är godkänt för notering, då vet jag som investerare att okej, där har någon utöver rådgivaren, någon mer oberoende om man uttrycker sig så, kollat upp bolaget, läst igenom bolagets memorandum, kollat att uppgifter stämmer, att personerna i bolaget inte har några konstiga bakgrunder.
Så att jag tycker att som investerare så deltar jag på såna här aktiedagar, och som bolag använder jag såna här och annan media för att nå ut. Mm. Låter ju jättebra, tycker jag. Är det stor skillnad så att säga mellan de olika börserna? Ställer de olika krav och så? Eller? Ja, på ett sätt är det en skillnad, och den skillnaden går främst då mellan den så kallade stora börsen, den reglerade marknaden, där vi har bolag som Volvo och Ericsson och andra som är börsnoterade. Den marknadsplatsen har betydligt högre krav på bolagen. Tittar vi på de här marknadsplatserna som då fokuserar på mindre bolag, och då har vi Aktietorget, NGM och även First North, så är kraven i princip detsamma. Mm. Så att jag som bolag kan inte tjäna något, om jag uttrycker mig så, genom att välja en marknadsplats som skulle ha lägre krav. Utan det är samma krav rakt igenom. Tack Thomas Edlund för att du ville komma och dela med dig av din erfarenhet till oss. Tack så mycket.